Ha,
Kom igjen!
geldi. Bekledi. Şöyle bu. Ya ben dur bir gel bak gel bak. Şunu ya. Hey hey. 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 Offside, Bela! Ready!
Vem på det!
Hej! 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 H
Hej! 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 H
Längst där ute killar! Ja, kör! Kör!
Hey! Go on, bitch! Hit him again!
Jörgen, kom igen! Han ser ut här, han ser helt fri alltså. Ja, Olof! Olof! Fram! Fram! Manne! Ja, manne! Hela vägen, Oliver! Det är bra spelat, Tim. Bra löp, Oliver! Hej, Armar! Kom igen! Armar! Låt mig vara. Nu kommer jag in. Ja. Nu är det här. Ja. Nu är det. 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 Ja. Nu är det
Ja. Hela vägen! Kom igen! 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 Kom igen